energi på er alla där ute. Och nu är det en ny vecka och det är måndag, eller natten till tisdag är det väl egentligen. Och några autografer fick jag inte med posten idag, men inne kommer nu under resten av veckan, får man väl hoppas. Så även hålla vänta och se och hoppas på det bästa. Lite roligt på oss för välkomna, tycker jag. Och den här boken som jag fick signerad, Jakten på en mördare. Och jag har visat förut, men jag kan visa igen när att den är. Vi ser här att den är signerad av författaren. Jag läste ut den här nu för några dagar sedan. Och den var riktigt bra faktiskt. Kan rekommendera er att läsa den också. Det är både spännande och intressant. Sen fick åtminstone jag reda på lite grejer som jag inte visste förut om det här fallet. Och ni som vill kan ju kolla på tv-serien också då. De har gjort en tv-serie av den här, som ni kanske vet. Jag gjorde ju en video förra året om att jag skulle läsa i Bibeln på engelska och lite sådär. Jag hade tänkt ha det som nyårslöften, men jag är väldigt dålig på att hålla nyårslöften, så det bestämt så här istället att jag ska ha som mål istället att läsa lite mer kristen litteratur, tänkte jag. Och jag har börjat här nu med psalmboken, den svenska psalmboken som jag har här som ni ser. Och jag har hunnit läsa en hel del faktiskt, inte jättemycket i sig, men jag läste och läsa 80 sidor är det nu, så det och den är på är väl en, vad kan det vara, en 600 sidor eller över 600 sidor är det väl. Ja, det är det. Så det, ja. Men ja. Börjat nu med den i alla fall, så jag ska läsa ut den här nu från perm till perm och ja, sen får vi väl se sen om vad jag läser sen, men jag har som mål i alla fall att läsa lite mer kristen litteratur nu i under året. Så då börjar jag med, som sagt, med psalmboken här nu. Ja, nu är det tisdag och jag fick faktiskt ett par autografer med posten idag, och det är ju kul. En från Sverige och en från Tyskland faktiskt. Jag börjar med att visa upp den här från Sverige. Det är en svensk skådis som hon var med i 1995 års julkalender bland annat. Julika Pernaum. Och vi får se. Så den kör ut nu. Sara Lind heter hon. Så den kör hon ut idag. Och sen fick jag den här som jag använde. Där är hon. Så där kör hon ut i Julika Pernaum. Och hon har skrivit en hälsning här på baksidan. Hej Emil, kul att du gillade Capernaum. Och har hon signerat där, som ni ser. Sen de här andra två bilderna, där har hon bara signerat, som ni ser, utan hälsning. Men det är ju kul ändå, tycker jag. Ja. Sen den andra. Här är han från Tyskland. Mattias Pohl heter han.
Jag vet inte riktigt vad han håller på med. Han är väl artist i sig eller någonting. Jag kommer inte ihåg vad det var, men jag gissar på det i alla fall. Så det har kommit lite rolig påskning i alla fall. Uppskattas. Som ni såg så har gräshuvudet börjat få lite hårstrån på skallen, och det är ju bra det. Enligt bruksanvisningen skulle det gräset börja växa inom 7 dagar, men det stämde inte riktigt. Det tog 12 dagar tror jag det var, så det var lite det. Det dröjde 12 dagar innan man kunde se grästommarna. Det kan ju vara så att det liksom började växa ner i själva jorden, så att säga. Efter några dagar. Men att det inte dök upp förrän. Ja. Men i alla fall. Grönstråna har börjat kika fram nu i alla fall, så det är det som är det viktigaste. Jag hade lite fel med den där Mattias Pohl. Jag sa att jag trodde att han var artist, men det är han inte, utan den här stubben alltså. Jag har satt och gloss i det rådan nu tidigare i veckan. Han är skådespelare och regissör. Så det, ja. Så artist är han inte nu, utan det är film han håller på med. Ja. Och jag har fått in 2 autografer igen nu. Eller ja, 1 autograf är det, men så jag fick 2 autografer från den här personen. Och är en Astrid Lindgren-stjärna igen. Har ju autografer från flera Astrid Lindgren-stjärnor nu, och Saltkråkan har jag ju några från. Jag fick ju från någon som spelade Stina nu tidigare i januari. Men och den här skådisen jag fick autografen nu var inte med i Saltkråkan, men den var en lite senare film hon var med i. Så jag kör hon ut idag. Och ja, en del av er kanske känner igen henne direkt, men hon var lite yngre när hon var med i Astrid Lindgren-filmerna. Så jag såg hon ut då. Ja. Jonna Liljendahl heter hon. Och det var hon som spelade Madicken. De har signerat på baksidan nu båda två. Med hopp om ett bra 2021 har de skrivit där. På den här bilden, och sen på den här har hon skrivit: god fortsättning önskar jag dig, Emil. Så det, ja. Jag har ju ett par autografer från Aldiken här, ja. Det är ju kul. Ja, så är det spännande att se om det kommer någon autograf nu under fredagen också. Det vore ju roligt. Ja, tjoj på er. Nu är det fredag, och ja, några autografer fick jag inte idag, men ja, det är inget man kan göra något åt, utan det är ju som det är. Och
Men jag fick ju porr utav gratis med posten den här veckan i alla fall, så det är ju alltid något. Och det är ju bara att vänta nu till nästa vecka, så man vill hoppas att att det kommer lite roligt på så istället. Men i alla fall, det var allt för den här gången, så ses vi igen i nästa video helt enkelt. Sköt på er.